Det har varit en omtumlande tid för Margot Dietz, en av Sveriges mest kända influencers med hundratusentals följare på Instagram. Det hela började med att Margot Dietz filmade en blodig man som låg utanför hennes dörr. I klippet hörs Margot säga: "Kom, ni måste kolla igenom brevlådan. Jag har låst dörren och vi ska ringa polisen. Det går inte att öppna dörren för någon ligger och sover här." Videoklippet är även filmat från utsidan och visar hur Margot och hennes son smyger ut från sin ytterdörr med mobiltelefonerna i högsta hugg. De petar på mannen och skrattar, och i redigeringen är det tillagt roliga ljudeffekter. Därefter ringer Margot sin personliga tränare för att be om råd. Det ligger alltså en man utanför min ytterdörr, blodig. Han är inte sönderblodig, han är lite blodig och blåslagen, hörs Margot säga i samtalet. Den personliga tränaren tycks sedan uppmana Margot att ringa polisen. Klippet blev snabbt viralt och tusentals kritiska följare ställde sig frågan: varför filmade Margot mannen i fråga? Varför ringde hon inte polisen eller ambulans direkt? Och varför lät hon sin son peta på mannen? Margot Dietz gick ut med en ursäkt i ett inlägg på Instagram där hon bland annat skrev: "Det finns inga förmildrande omständigheter. Jag brast i ansvar och kommer nu att rannsaka mig själv för att det inte ska upprepas." Kort efter publicerade hon en serie bilder på sociala medier som hon senare raderade. Därefter blev det tyst och Margot Dietz lös med sin frånvaro på sina kanaler. Influencerns comeback till offentligheten kom nästan 50 dagar efter att klippet på den blodiga mannen lades ut. I SVT Edits dokumentär "Kan vi förlåta Margot?" får vi följa influencern kort efter att hon blev föremål för det omfattande drevet. Dokumentären har mötts av hård kritik i sociala medier, och i Margot Dietz kommentarsfält på Instagram har tonen återigen varit hetsk. Kort efter att skandalen kring Margot tog fart så förlorade hon över 11 000 Instagram-följare på väldigt kort tid. Och fler har det blivit. Innan dokumentären släpptes så förlorade Margot Dietz ungefär ett 50-tal följare om dagen. Den 23 december 2022 släpptes SVTs dokumentär, och då eskalerade följarnas flykt från Margots Instagram ännu en gång. Camilla Järvide, som driver bloggbevakning, var först med att ta reda på statistiken som visar hur många följare Margot har förlorat. Enligt sajten Social Blade är det ungefär 6 600 följare som lämnat Margot under de senaste 30 dagarna. Men sen dokumentären kom ut så exploderade siffrorna, och flera hundra valde att avfölja henne på Instagram varje dag.